välkommen tillbaka till Dyrs lilla bryggchaufförs. Hette det inte Dyrs garage? Jo, det är fortfarande garaget. Men idag ska vi inte brygga, men titta på en sån här kille. Tjej. Det är ett kylskåp. Nej, men menar du allvar? Ja. När det gäller att brygga öl, jag får ju rätt många frågor på det. Från nybörjare. Jag är ju själv nybörjare med. Ja, då, jo, hyfsat inte nybörjare. Inte längre. Nej, jag har varit nybörjare. Nej. Jo, det är säkert. Det är säkert. Jag får ju rätt många frågor. Hur gör man det? Hur gör man det? Hur gör man det? Och så vidare, så vidare. Jag har lite svårt att sammanställa videos om det. Men jag har kommit på en video i alla fall som jag tänkte visa. När man har bryggt öl och ölen är färdig jäst, så fyller man den ju normalt sett på flaska. Eftersom det är färska öl det handlar om, så finns det lite jäst kvar i själva ölen, eller ölet. Sen tillsätter man lite socker. Nej, det heter ölen, heter det väl? I ölet, ölen. I ölen. Ingen aning. Vi säger ölen. Ölen. I ölet. Nej, ölet. Det är jag, nu gjorde du mig osäker. Nej, det var ju du själv som gjorde det. I ölet. I ölen. I ölen. Oh, whatever. Ja, det kvittar vad det heter. Jag fattar. I vilket som helst, det är öl inne i flaskan. Så tillsätter man lite socker. Ungefär 5-6 gram per liter. Och det som då händer det är att jästen vaknar till liv eftersom det är färsk öl. Så vaknar jästen till liv, eller i alla fall den delen av jästen som inte har dött. Och så börjar den käka sockret. Och så omvandlar den socker till koldioxid. Eftersom det inte är någon syre kvar. Det är bara den lilla syre som är här uppe. Så omvandlar den ölen. Förlåt, den omvandlar sockret till koldioxid. Alltså till bubblor. Till bubblor. Och det gör ju att man får efter en 14 dag, 3 veckor någonting. Så har man bubblor i flaskan. Därför att gästen har käkat upp sockret. Och när den är färdig så lägger den sig igen. Den är fortfarande levande. Så, men om man inte vill buteljera på flaska. Så kan man tvångskarbonera som det heter. Och det gör man i en sån här. Eller kan göra i en sån här. Det kallas för ett fat. Eller en ett Corneliusfat. Eller ett Corneliusfat. Cornelius. Det vet inte jag. Jag tror det heter Corneliusfat. Det är i alla fall ett fat. Ja. Och de här hade man förr i tiden till Coca-Cola och sånt. Det kanske man fortfarande har. De går att köpa på alla bryggbutiker. De har en ingång där man skickar in gas och den gasen kan vara en helt vanlig soda stream, CO2, koldioxid. For making sparkling water. Vad kostar en sån där chauffräs? Jag är glad att du frågar. Jaså, du har ingen aning. Den kostar något. Jag vet, kan kosta 800-900 spänn, 1000 lapp kanske. Ja, jag har nog också gissat något sånt. Jag tror det. Man kan köpa dem renoverade och så kan man köpa dem nya. Det är ingen öl den här, det är bara rensvätska. I de här så finns det ett lock som slutar tät med en gummichaufräs. Och sen så har den en utgång. In och ut. Så här fyller man ner sin öl. Först så gör man ju rent det här. Fatet. Man fyller PCB, eller man använder, jag brukar faktiskt köra disk, maskindiskmedel. Så skickar jag ner det där, sätter tryck på den och trycker ut genom en vanlig kran. Där, jag ska visa det sen. Och sen sköljer jag rent det och sen fyller jag kärlet med Starsan, alltså med Saniclean, med vad heter desinficeringsvätska. Och så trycker jag ut det genom slangen också. Då är kärlet rent. Sen fyller man på ölen. Och det är väldigt, väldigt simpelt. Man tar helt enkelt ölen från jäskärlet och fyller ner det där. Upp till markeringen som är här inne. Jag ska ta en liten lampa så kan man se. Här. Så är det en liten svetsning där inne. Här uppe i kanten. Så ungefär dit uppfyller man den. När man då har fyllt den med öl. Så sätter man på locket igen. Så.
Sen fyller man det med kolsyra. För att fylla det med kolsyra så behöver man ett, en kolsyrapatron. Det finns ju bättre patron än det här, men jag har inget annat. Och jag har den här därför att den passar i mitt kylskåp. Men det finns 10 kilos och 12 kilos, för det finns sådana jätte med kolsyra i här. Och ja, det kan ju vara värt att köpa en lite större om man använder det här mycket. Jag har... Du dricker ju inte så mycket öl så det behövs inte så. Nej, precis. Ja, precis. Ja, framförallt så dricker jag inte så mycket från den här, för det här är ju... Vad är det? 19 liter i en sån. 18 eller 19 liter. Så mycket öl dricker jag inte, tyvärr. Fast det ser ut så. Inte på en dag i alla fall. Över helgen kanske. No. Så har man en sån här flaska och så har man en slang. Och så fyller man på. Jag ska visa den här lite mer i detalj sen. Så slänger man på tryck på den. Och så fyller man den. Och så släpper man ut lite grann. 4-5-6 gånger någonting. Och sen så höjer man trycket. Upp till 1,5 bar. Och så låter man bara stå med flaskan på. Kan man ställa in den i kylskåp eller var man vill ha den. Med trycket på 1,5 bar, 1,2 bar eller någonstans där omkring. Eller så kan man göra som så att man skickar på 3 bar på en gång och så låter man den stå. Det brukar. Men innebär det här att ölen blir klar fort? Ja, exakt. Det är precis vad det innebär. Jaha. Och har man riktigt bråttom, vilket man ju naturligtvis aldrig har, yeah right. Så kan man faktiskt göra som så att man lägger en filt på golvet. Och så, nu har jag ingen filt här. Och så fyller man på 3 bar. Mm. Sen lägger man den på golvet. Sen rullar man den fram och tillbaka på golvet så här. Mm. Så masserar man in kolsyran i ölet. Och så kan du mer eller mindre dricka det direkt. Mm. Lite nice. Smart. Det har jag faktiskt gjort på en sommarfest en gång. När vi skulle på sommarfest hos Sinderona. Så hade jag glömt att kolsyra en öl. Så gjorde jag det. Just. Och så rullade jag omkring här inne på golvet en timme. Sen var det jättefin och kolsyra. Det var fint i husbilen. Jajamän, jajamän. Nå, okej. För det är kylskåpet går in i husbilen. Ja, det gör det. Det går in i husbilen, precis. Mm. Men man får liksom, det är besvärligt att få in. Mm. Så vi brukar ju ta 2 bilar när vi åker. En med ölen och en med... Den är lite krånglig att få in. Det är därför den är lite repig, för det är faktiskt ett nytt kylskåp, men... Den har fått lite stryk när den har gått in i husbilen. Nå, i alla fall, vad är det man behöver? Och vad är det man behöver tänka på? Jo, du måste brygga öl till att börja med. 2, du måste ha ett sånt här fat. Rengjort och fint. Sen måste du ha en kolsyrapatron. Och du måste ha en sån här kille. Eller tjej. Och någon som skrev upp för könskvotering på kanalen. Jag tyckte faktiskt det var en jätterolig kommentar. Det tyckte jag faktiskt också. Jo, men du måste ha en sån här. Och den består utav en förskruvning eller ett potentiometer kanske det inte heter. Jag vet inte vad det heter. En ratt. Så skruvar man på den här. Så. Och så sätter man den här på. Da. Och sen fyller man på. Och det är inte svaren att man bara skruvar upp den på full. Och så styr man med den här. Det här finns att köpa i en sneak variant. Som ser ut så här. Och då är den här är förskruvningen. Eller övergången som sitter på kolsyrapatronen. Den här är i min bok skrot. Den är helt värdelös. Man får justera den manuellt här inne. Den spränger packningen. Jag tycker det här är skrot. Du borde inte sälja sånt skrot. Varför har du inte slängt den då? För jag skulle kunna visa den. Aha! Men den här varianten som sitter här. Eller här borta. Det är en variant som är gjord för akvarier. Den kan jag möjligen tänka mig lägga i min webbshop om någon är intresserad. För jag är återförsäljare på dem där. Det går också att köpa den här på nätet. Så vill ni inte köpa den här så finns den att köpa på nätet. Men inte i Sverige, vad jag har förstått då. Så måste man ju ha den här potentiometern. Och en klocka. Och det här kommer i ett set när man köper det billiga setet som kostar något. Så får man en sån med den billiga varianten. Och så får man en sån. Problemet är...
att det är så usel kvalitet. Så det första man får göra är att man får byta slangarna. Därför att det är jättedåligt. Det här kallas för en partykran. Och det är bara för att man kan koppla den direkt på fatet. Här. Så. Och så kan man trycka där. Så har man alltså... glaset redo. Så har man den på insidan. Med tryck på. Och så kan man tappa av där. Det här är ju jättebra om man ska på fest. Så tar man bara tag i det. Och så släpar man med sig det. Problemet är att den man köper, som är budgetvarianten, som jag tror kostar runt en tusenlapp. Jag vet inte. Det är bara skrot. Alltså rakt igenom. Allting är skrot. Kranen är skrot. De är skrot. De är kanske okej. Slangen är skrot. Och, ja, det är ingenting jag har. Men det går att använda i nödfall. Förutom den här. Som man inte ens ska använda. Men hade du inte vetat om den braa, så hade du ju varit... Nej, nu, nej. Eller? Nej. Alltså, när jag har provat den här ett antal gånger. Och blir lika irriterad på den varje gång. Därför att de här små ventilerna som sitter är olika på olika SodaStream-flaskor. Så man måste hela tiden justera den här. Aha. Det är ett elände. Den andra varianten. Det passar inte om man vill ha det snabbt. Nej, den andra varianten, den justerar ju efterhand som. Okej. Okay. Så justerar den ju ner den i mitten som trycker tills den möter och så funkar det. Så att det här är ett bättre system. De här kan man också köpa i lösvikt. Vita in, svarta ut. Nåväl, vad är vitsen med det här? Jo, två saker. Ett, man slipper buteljera. Och det är när man brukar 100 liter åt gången så kan det emellanåt vara befriande och slippa buteljera. Den stora vinsten med detta är ju att man har fatöl i sitt eget garage. Jag har dessutom en liten vagn så jag kan rulla omkring med det här. Den funkar också som rollator. Så kan man gå omkring med det. Nu är garaget rätt så... Det är kanske den du skulle ha med dig ut på promenaderna. Ja, usch, det är hål lite alltså. Nå, okej. Det jag har gjort här, det är att jag har tagit samma enkla system som där. Och sen har jag översatt det till någonting som heter en kegerator, tror jag det kallas för. Det innebär alltså att man har en kran. Som denna. Fast på fot. Dessutom en snygg fot, eller pinne, eller vad en sån kan heta. Och sen har man ingången, gasingången. Har jag satt här ute, så jag har en potentiometer för varje flaska. Jag har två flaskor här inne. Så skruvar jag på gasen där och sen kan jag styra gasen beroende på hur mycket tryck jag vill ha i respektive flaska. Eller i respektive fat. Men lär man sig vilket tryck man vill ha? Ja, fast jag är inte jättebra på det faktiskt. Så, innan vi tittar på hur den här är konstruerad så ska jag bara hälla upp med en liten öl. Det kan jag göra det förtjänat. Det går att labba med inställningar till det här. Jag är inte speciellt bra på det. Så kan man få precis så mycket skum man vill. Man kan ju labba lite med trycket här. Jag använder den här så sällan så jag hinner glömma bort mellan varmen hur jag ställer in den. Så att emellanåt så höjer jag trycket lite för att få mer skum. Så det är lite beroende på vad det är för, hur tjock ölen är. Om det är en stout eller om det är en ljus lager eller någonting sånt. Så det är lite olika hur mycket kolsyra man vill ha. Eller hur mycket skum man vill ha och hur fort man ska hälla och sådär. Men! Dejligt. Okej, ska vi titta på hur... Nu har jag gott om öl, så nu kan det ta hur mycket tid. Ska vi titta lite på hur den här funkar? En sån här är ju, kostar ju en slant att bygga. Inte jättedyrt. Man kan köpa ett begagnat kylskåp om man vill. Jag tror faktiskt jag köpte ett nytt.
Men det har jag lyckats repa. Sen får man ju ha en flaska. Och den har jag monterat här. På sidan. Och bara skruvat och limmat in i här. Så att jag kan skruva av den här. Och byta flaskan. När man har två här inne så skulle man egentligen vilja ha en större flaska. Men jag har det på det sättet. Sen har jag en dubbelpotens eller dubbelmanometer. Så att här har jag trycket på flaskan. Och här har jag trycket ner till keggen, vad heter fatet. Och här är det till det högra fatet. Och sen har jag höger ut, vänster ut. Kolla, så fina det. Droppa. Nå, här inne, det jag har gjort, jag mätte lite fel när jag köpte det här kylskåpet, surprise. Så jag fick holka ur den ganska mycket, nu har jag bara en flaska här. Men de här smala flaskorna, det finns två olika storlekar på flaskor. Den ena är något som den här, tror jag det är. Den är lite, har lite större diameter än den. Så den här får jag plats två stycken. Och den här får jag bara plats en. Och en liten bredvid. Det jag har gjort här inne. Om vi bara tar och rycker ut de här sladdarna. Sen vi tar ut den här. Så. Det är att jag har rätt så långa slangar. Och det är för att jag har försökt mig med lite. Först så hade jag alldeles för grova slangar. Och sen hade jag, uppsan, ska vi se. Sen hade jag för tunna slangar och sen hade jag för korta slangar. Nu har jag jättelånga slangar. Och sen så har jag ja, en lagom tjocklek på dem skulle jag tycka. Då gör jag så att jag bara lägger ihop dem så här. Och sen när jag har två fat så stoppar jag in dem bakom där så syns de inte. Så det är ju utgångarna då till kranarna. Och sen har vi då ingångarna till gasen. Så. Och det är ju den högra och den vänstra. Så det är ju relativt simpelt. Så nu ska vi se, den vänstra har jag kopplat så vi kopplar tillbaka den. Så. Sen har jag på just detta kylskåpet fått plocka bort höljet till termostaten. Det där är nog inte någonting som elskyddscentralen vill innehålla. Det är nog inte så schysst. Det fungerar. Så jag fick ta bort och satt en lampa här. Så det fick jag ta bort för jag mätte som sagt fel när jag köpte det här kylskåpet. Då. Och sen har jag fått ta bort hyllorna här. Det var lite synd. För att annars kunde man ha haft typ, ja, saker som har med bryggning att göra, packning och allt sånt kunde man ha haft liggandes här. Men det kunde man inte då. Vi bara kopplar tillbaka det här. Jo! Det är ju, uppsan, det är ju snabbkopplingar på allting så det går väldigt kvickt. Så, vänster. Så. Så stänger vi den. Själva den här har jag köpt på eBay och något sånt, eller någonting ditåt. De här går ju att köpa i Sverige också, men jag har för mig att det är mer än dubbelt så dyrt att köpa dem i Sverige som att köpa dem utomlands. Jag har egentligen köpt allting utomlands till det här. Förutom kolsyrpatronen. För den har jag köpt på Hosta. De är billiga där. Så att en sån här behöver man ha. Så borrar man ett hål i toppen av kylskåpet här. Och så sätter man ner den. Och slangarna de sitter fast här inuti. Det här är särplockbart. Så att det går att dela på det ifall att man vill göra rent det och sådär. Likadant när det gäller gasslangen här. Man skulle kunna ha gaspatronen inuti här inne. Det hade inte gjort något. Men jag fick inte plats. Vi fick inte ens plats med två fat. Så att jag var tvungen att sätta den här ute. Och det gör jag också, jag får mina potentiometrar här ute så jag kan se hur mycket ös jag har på respektive. Så att det finns fördelar med både och. Och sen har jag satt lite butylgummi i hålet här. Butylgummi kan man använda till mycket, har jag sagt det innan? Tror jag nog jag.
gissa om man blir populär när man ska på studentfest eller något annat om man tar med sig den här killen med två olika sorters öl i. Och så, alltså det är en klar partyhöjare. Så det här är ett relativt simpelt bygge. Tyvärr har jag ju redan byggt, jag byggde det här innan jag började med YouTube. Så att ni får inte se hur jag har byggt det, men det framgår ju ganska tydligt att hål ner genom här, i med några skruvar där, ner med slangarna där nere och så på med kopplingarna. Och svaren så är det egentligen inte. Så det är ganska simpelt. Kostar en slant, men det är värt det, tycker jag. Och har man inte det som sagt, så kan man använda sitt fat och sin party avtappningskran. Jag kommer faktiskt, det heter något med party, men det kvittar vad det heter. Det funkar faktiskt väldigt, väldigt bra. Okej, avslutningsvis. Om du brygger öl och emellanåt inte vill buteljera eller du bara vill ha en sån här bara för festlighetens skull, så är det inte speciellt svårt. Det är faktiskt mycket, mycket lättare att göra så här än att buteljera på flaska. Tycker jag. Låt säga att en sån här kran eller en sån här kostar 1000 lapp. Så behöver man en sån kostar 29. Ja, och fyller på. Men jag tror den kostar 100 någonting när man ska ha en ny. När man inte lämnar in den gamla. Sen ska man ha en sån här. Köper man den billiga så tror jag också den kostar ungefär 1000. Så för 2000 spänn i runda slängar så kan du faktiskt ha ditt eget fat med dig när du åker på fest. Tänk bara på att om du häller ner färsk öl i den här så kommer det ligga lite jäst i botten, så när du åker iväg till en fest och du har skakat den så kommer den att vara grumlig den första tiden tills det har lagt sig i botten. Det är bara tips. Om du är sugen på en sån här, antingen en sån eller kanske både och här, så ett tips är att brygger du inte öl så börja brygga öl. För en förutsättning för att du kan få sån här är att du börjar brygga öl. Och börja brygga öl är sjukt roligt. Jag kan varmt rekommendera att göra det. Det är spännande, det är kul och det är enkelt, förvånansvärt enkelt. Jag har spelat in en massa filmer om hur man brygger öl. De är gamla och jag vet, det ser inte klokt ut och det är dåligt inspelat och allt möjligt. Men det ligger ett antal gamla filmer som jag har gjort om hur man brygger öl och det finns massa andra filmer ute på YouTube också. Så är det någonting specifikt ni vill se i förhållande till ölbryggning så hojta till. Jag spelar gärna in mer filmer, men jag kan inte spela in mer filmer om hur man brygger en öl. Alltså, ölen X brygger man likadant som ölen Y. Det blir svårt att variera en sån film. Så att jag kan kanske göra någon film till för nybörjare, men i det stora hela så är det svårt att spela in filmer på själva bryggandet som sådana, för det ligger ändå sig vad man gör. Nå, det var allt för idag. En liten titt in i fartvärlden, i det här bryggeriet. Nu, det står här 19 liter öl, det gör det inte riktigt, för jag har provkört lite och provsmakat har jag naturligtvis inte gjort det. Med tanke på att jag ska gå ner i vitt lite, vad jag tänkte. Så det har jag inte gjort. Men resten av den där ska jag i alla fall dricka upp, va? Så det var allt för idag. Ha det gott så länge. Så ses vi snart igen. Hej då. Kranen.